talar så mycket om ungdom som dricker och bort ifrån hem och från skolan de sticker. Men jag går i skola och hemma jag bor och seger jag har ty på Jesus jag tror. Det talas om ungdom som sniffar och bråkar. Det hamnar i regel på torkar och kåkar. Men ölet och pipan får vara för mig. Och sånt som de kallar för knark har jag ej. Det talas om strejk, ja snart strejkar visst alla. Politiska vindarna isiga kalla. Men jag tjänar Jesus och jag har det bra.